ruiners påverkan på villapriserna, gjutning av miljövänligare motorer, orsaken till äldres fallolyckor. Forskningen på högskolan i Jönköping omfattar otaliga ämnen. Men hur publiceras forskningsresultaten? Stefan Karlstein benar ut begreppen. Hej! När en forskare ska redovisa sina nya rön så kan det ske på flera olika sätt. Och det är det vi ska titta närmare på i den här filmen. Och till min hjälp har jag fyra forskare från högskolan i Jönköping. Kanske känner du igen något ansikte? Jag håller på med förskolebarn och språk. Och många tycker att veckotidningar är ju knappast något forskare ska befinna sig i. Själv är jag ganska glad för att jag har fått med ett reportage i Hemmets journal. Och det handlar om ett projekt vi gör här som berör äldre och framförallt äldre som har råkat ut för stroke. Jag håller på med egentligen inom naturvetenskap och teknik. Jag håller på med organisationer, vilket är ganska abstrakt. Men jag är intresserad av ledarskap i organisationer. När en forskare publicerar sin forskning så kan det ske i en rad olika typer av publikationer. Det finns till exempel vetenskapliga tidskrifter, så kallade peer review journals. Sen finns det forskningsrapporter, konferenspublikationer och böcker. Men man kan även läsa om den här forskningen i bransch- och dagstidningar. Så vad är då skillnaden mellan de här publikationerna och hur förhåller de sig till varandra? Hej, välkommen. Tack. På något sätt kan man säga att det finns ett spektrum. Det finns från det som är publiceras i internationella så kallade peer-reviewed journals, alltså tidskrifter där man har en anonym reviewer som tittar på det du har skrivit. Oftast är det två eller tre av dem. Och det är en ganska lång process innan man får det publicerat. De här journalerna har ju en begränsad läsekrets, det vill säga det är oftast bara de forskare som forskar på ungefär samma sak. Så man når verkligen inte ut till massorna med det, men däremot når du precis de du vill nå. Nästa steg det är att man publicerar sig i rapporter, och det är rapporter som finns i olika serier. Det kan finnas en rapportserie från på ett universitet eller på en forskningsinstitution eller någonting sånt. Och då publicerar man sig antingen på svenska eller engelska, men man publicerar sig egentligen för forskarsamhället fast det är lite mer omfattande. En vetenskaplig artikel har ju också det att den är väldigt komprimerad. Det gäller att få in så mycket information som det bara går på väldigt lite utrymme. En vanlig vetenskaplig artikel är mellan 3000 och 6000 ord. En rapport kan vara upp till 40 000 ord så att, för att man ska kunna bre ut sig, ta med bilagor och förklara saker och ting. Fortfarande skrivs för forskarsamhället, men det är lite mer lättillgängligt. Nästa steg då, det är att man tar med någon av de här sakerna. Oftast har man publicerat på bägge sätt, en vetenskaplig artikel och en sån här rapport. Och så presenterar man det på någon konferens. Och då gör man oftast något som kallas för ett konferensbidrag. Conference proceedings brukar det heta, eller paper presented at står det, så står det någonting om vad konferensen hette och var den fanns någonstans. Och då är det ofta så att man har presenterat delar av det här stora forskningsprojektet man har gjort. För att när man är på en vetenskaplig konferens har man mellan 12 och 20 minuter på sig att presentera. Och då blir ju det paper som man också lämnar in som kommer ut i conference proceedings som blir en liten bok eller någonting sånt, eller en CD kanske. Det blir ju också lite mer begränsat. Och mycket det handlar om på konferensen, det är ju att konferensen har alltid ett fokus, och då vill du tala om vad är det jag har gjort för någonting, för att sen möta de andra forskarna som har gjort angränsande saker. Så det här man i forskarsamhället skapar de konstellationer som sen kan forska upp. Så det finns något som kallas för conference proceedings. Conference proceedings, till skillnad från de andra två, är inte granskade, eller ofta inte granskade. Ibland händer det, men oftast är det inte det, utan det är vad forskaren själv skriver går rätt in. Så de har lägre värde, så att säga, lägre vetenskapligt värde. Och det är ju lite grann så den här skalan går, va? Att ju mera, när vi startar ena änden med vetenskapliga publikationer som är granskade peer review, då har vi det högsta vetenskapliga värdet, och sen sjunker vetenskapliga värdet hela vägen. Nästa steg det är att man också kan skriva en bok eller ett bokkapitel. Väldigt ofta skriver man ett bokkapitel och så finns en editor, därför det är svårt att vara expert över ett helt område. Det finns de som klarar av att skriva en hel bok också, men de flesta brukar skriva ett bokkapitel. Bokkapitel är inte heller peer-reviewed, men där försöker man då sammanfatta sin forskning, och man gör det för studenter i första hand.
som ska lära sig vidare. Och det kan vara studenter på grundnivå eller på masternivå eller doktorander. Och de här är rätt, de har rätt stor spridning, för jag menar, du kanske har, säg att du har forskningsrapport, så kanske du har 10 eller 20 läsare i världen, men antalet studenter kanske är flera hundra, ibland 1000. Så att då har man plötsligt fått spridning på sin forskning, men man ska komma ihåg att då har ju forskaren själv valt ut det som ska in, så att säga. Men i ett bokkapitel är det nästan alltid så att man citerar sig själv och andra forskare förstås då, ganska mycket. Så det man hänvisar hela tiden till grundkällan, det finns alltid en grundkälla. Nästa steg igen då, det är att man publicerar sig i någon typ av branschtidskrift. Och då är det inte så att man själv väljer att bli publicerad, utan då kommer ju en journalist som du till exempel och frågar, kan jag... Vi har hört talas om att vi gör det här och det här. Vi har hört på någon konferens eller så. Kan vi göra ett litet reportage om det? Och då kan man vara med i en sån branschtidskrift. Och då skrivs det ju på ett vanligt språk. Och då är det som svensk, så är det nästan alltid på svenska. Då förstås om det är en svensk tidskrift. Det händer att jag har publicerat på engelska och faktiskt på tyska någon gång också. Men oftast är det på sitt hemspråk. Borta är alla figurer och alla p-värden och sånt där som är ganska svårt att förstå för gemene man. Utan nu är det skrivet på vanlig svenska. Det är ofta illustrerat med ett par bilder och lite sånt. Branschtidskrifter, de bevakas ju alltid av dagspress och veckopress då. Och har man då tur så kanske dagspressen får reda på det här. Och oftast är det så att om man har kontakt, alltså om man har varit med och gjort något reportage eller ett par reportage i Svenska Dagbladet eller DN. Så då börjar de titta efter den och då kollar de på webben och ser om de har gjort något nytt eller något sånt där. Och så har de av sig om man har något projekt på gång. Jag som har forskat inom ramen för trafiksäkerhet och särskilt med barn och funktionshinder och deras trafiksäkerhet. Vi har då en journalist på Svenska Dagbladet och en på Dagens Nyheter som ligger och bevakar den hela tiden. Så de har koll på en. Så publicerar vi någonting i de här branschtidskrifterna så brukar de ringa dagen efter. Och gör Dagens Nyheter eller Svenska Dagbladet något, så då ringer Jönköpingsposten dagen efter igen då. Och så gör de någonting. Och det är ju nästa steg. Och nu plötsligt har man då spridit sitt budskap till en riktigt stor population. Har man tur då hakar radio och tv på också. Och då ska man komma ihåg att då är det väldigt, väldigt lite kvar. Är man i Svenska Dagbladet eller i Jönköpingsposten kanske man får lite utrymme. Men hamnar man i radio eller ännu hellre i tv, då brukar det handla om 30 sekunder. Och då gäller det att kunna formulera sig väl. Det är inte alltid det man hoppas på, som han sa, som kommer med sen. Utan det är alltid en journalistisk redigering i det.